till igår. Nu ska vi ha en video. Vi ska shoutouta 3 stycken. Nu startar vi Skimos. Gärna likebror som vanligt på min. Och hans. Han är riktigt bra. Så vi tittar på hans senaste video om det är jag faktiskt. Det är fan. Hej, hej, välkommen till en ny video på min kanal. Jag är lite halssjuk nu, men i alla fall, jag tänkte göra en video idag, men jag frågade min kompis idag, jag tänkte göra en video som Hydra, han bad mig att göra det. Så jag är en snäll kompis, så var det. Men idag ska vi titta på en youtuber som är faktiskt min lilla kompis, riktigt kompis, men vi brukar hänga där. Han heter Oliver och han går på namnet VH, vad heter det? Oliver. Och så vad är det för jävla namn? Okej, kanske jag är inte heller världens bästa namn då, men vad fan ska man göra liksom? Men i alla fall, här kommer klippet. Ja. Så vi ses då. Wow. Nu ser ni. Det här är alltså hans kanal. Förlåt. 45 prenumeranter, det är inte så jävla skönt. Ja. Menar du inte 10 snabba frågor om mig? Bara. Eller? Jag glömt bort hur många år du är. För det är ganska enkelt. Du är faktiskt 10 år. 10 år? Ja, vilken skola bor du? Ja, det var Simon. Det var Simon. Vi ska starta en till youtuber som sitter bredvid mig faktiskt. Jag! Ida Lindgren. Här är Ida Lindgren. Hon har youtube-kanal, hon har 34 prenumeranter. Ja, det har jag. Och lika skor. Vad gör du av Stina Bria? Och är det hon i alla fall? Vi ser den här bra videon. Världen. Och hon till vänster är min kompis och hon till höger är jag. Om det kanske vill fråga mellan dig. Nej. Gärna like och prenumerera på hon. Har du rökt? Nej. Ja. Här är Ida. Hon är väldigt bra. Hon redigerar sina videos, inte jag. För att jag orkar inte. Ja, ni ser dem. Räkningen sa hon vanlig på. Och nu kommer en lite större youtuber. Som vi måste ju... Han är riktigt bra. Och gissa vad han heter. Linus Hedlund. Snäll uppmärksamhet. Han har... 7434. Oj, det var mycket. Det var riktigt mycket. Nej, 7760 prenumeranter. Ja, här är Linus Hedlund. Riktigt bra youtuber. Like vi tar ett... Ja, jag tar. Han blev stoppad av polisen. Det finns en plats. Ja, nu är det klart. Så tråkigt. Hoppa över. Där är inget kronas. Här är Linus Alfar. Som ni ser. Han är riktigt bra. Han redigerar, han är ju en moppebil. Så jag likar på honom. Jag shoutar för alla. Här kommer till en hel ny video här på kanalen. Och det här är alltså en liten Halloween-vlogg. Halloween-vlogg. Så att vi ska liksom ha typ lite sådana här. Vi ska ha... Ja, förlåt att skolar. Men här har ni han. Riktigt bra youtuber. Så likar jag och prenumerera på honom. Vi kanske inte ska fortsätta så super mycket för att, alltså, vet du, det är ju ganska sen där. Like blev så vanligt, men vi ses.